Hej, Madeleine Mattinsson, personlig assistent och fotograf i Göteborg. Jag har länge jobbat för mänskliga rättigheter, men fram till 2014 hade jag aldrig hört ordet funkofobi. Idag har jag sett att funkofobi är ett lika stort strukturellt förtryck som rasism, transfobi, homofobi och så vidare. Jag har vänner som varje dag möts av förtryck av både politiker, kollektivtrafiken och medborgare. Samhället är inte anpassat för människor med funktionsvariationer lika mycket när det gäller stadsplanering som attityder. Ordet funkofobi har äntligen kommit med i Svenska Akademins ordlista, men det räcker inte. Funktionsnormen är ett större problem än vad folk tror, och just därför behöver det få lika mycket plats i politiken som andra frågor. Därför kandiderar jag idag till ledamot för att det pratas för lite om funkpol i vår feministiska kamp. Tack!